Ja, Bjarni Pedersen, det har blivit till 2-2 mot Poland och Torsvallet till Joa som är jävla gott urslit. Men vad är känslan att lugga av att du kan ta 2-2 mål i den tajma gym så sent? Ja, det är också som du säger att det är jävla tjejligt att där skår igen den där. Men Arne Dysten är ju ganska sällan för en 2-2 janlajk. Men alltså jag där skår i all fems är det öliga tjejligt. Men kunde ta kan jag vi för just nu lugga väl gånga där på en låta så är det kanske synd om en ökter till att det är så flott outreach jag det kom. Jo det allt ja. Vi får allt nu att hon och nu får en bättre bit upp i åter förra gången. Och så var man kom dit kanske bitte på att vara framme för det till vänjer så vet om vi klarar att vara framme för det just. Ja, och akkurat där vi är redan framme för det. Årsöken kan man säga till att det kommer fram om 2-1. Fortell mig inte om vad händer här då om att det är outhallaren. Ja, men vi har avtalat ett som vi kallar Norra. Jag vet alltid samlas främre i Hottna. Men jag plejer vara främst med mig, stånkna. Men Håkon han inte frysbark alltid. Så vi kan Håkon framom och sprudda mig. Och så är det till som ska renna efter den första bollen. Akkurat. Visste du på ena vägen att du hörde Johan att du rakt igen rätt? Ofta vet man här hvis man skallar den för hårt. Jo, jag visste på ena vägen. Jag stack på hörde fram. På lackren var det som försvinner och jag var mitt i mål nästan. Så det var bara när man bara så för mål. Så här så är det en juntotell och allt det där och tog för rännande ut där och skårade till 2-1. Svåls det? Det föddes som att det var alltså, vondaste, men jag vet inte, jag följde att det var väl kontrollat, men kanske en buttfejl eller så straffat där. Det här är bättre än Gjörka. Gjörka klarar inte att skåra på chanserna som det var. Det är mer effektivt. Chelsea-spurningen med förspelarna lukar väl. Känslan eller upplevelsen av att missa allt och i 4-5-stånd. Det är ju vi för att lära. Det är ju Angelansli och till slut lära att tackla det. Men kan man nägra att lära att leva med en sån här känsla som man är? Det räknar inte vi nägra i lund för att leva med oss. Det är helt jag täppa och sälja på sådana matar i 4-5-stånd och det är allt. Men nu kunde det trots allt fäknas om att det blev järnläggare mot Polen, men sammanlagt så hade det spalt 5-0. Det var den första gången då det gällde att det tappade 6-0 sammanlagt mot Litava och Danmark. Nu kommer så 3-0 beslag och 3-0 beslag. Det är väl nöktande på omkramaden? Jo, det är alltid. Kanske har vi, ja, som du säger, vi kommer inte gå från störst, men vi då finns ju också en ordentlig teamspirit där, eller någon, och att det knacklar och vi kör av er. Följst av alla vera linon att du ser att det är sammanhållt i huxesne varje person där det är det alltså sån pastor av oss när sammanhållt med linon. Det är det 100%. En trackar upp hinner för att lasta rum och alla kan gåta ansen där mera fram i skolan eller vad man säger. Ja, ansen större än lie på när kommer där. Akkurat. Hela var sjukt Bjarni Lightloader in chat här nu så blev fast med Ryan Johnson on the streets as into we come a league chop 6 det kan så joke någon stå med dig och crash to akra nu och kan att vi fotboll det ganska nära för det närmast fram till nu. Oha. Är det gott på 6 det och jag också kanske inte som är det där vill jag så bort andra men vi och så är jag av en lärd tempman är också först främst om utbygging. Men jag tror att jag ska gå med mig är på 6 det som menar med Rallen. Så jag har gått på 60 och väljer 2016 år. Nej, nästa år. Fint, Bjarne. Jag tar sig där för dig och för inte där klockan vid Malden och ena stenen. Tack för det.